1500 meter, gick på en kilometer tid runt en 16 lite drygt på nummer 12 Sugarman, som har dragit ett jämnt tempo där framme, går nu in i slutsvängen följd av 9 Sinettan Palema. Som tredje nummer 6 Mombaleno. Då provar 2 Sandra till via tredje spår, tar sig snabbt fram som trea. Men har en bit fram till ledande 12 Sugarman som strax ska inför upplopp. Där bakom 9 Sinettan Palema. Längre ut 2 Sandra till, ännu längre ut nummer 4 Livy Obsession. Nummer 12 Sugarman i ledningen, 9 Sinettan Palema i närkamp i andra spår. 12 Sugarman, 9 Sinettan Palema med grepp i andra spår med 100 meter kvar. Här kommer längre ut nummer 15 Mona Milley med 9 Sinettan Palema. Sinettan Palema debuterar för Hans Krebas på ett mycket tilltalande sätt. Kyligt kört och Krebas när han vilar i ryggen och sen attackerar in på upploppet, Fredde. Ja, och sträcker på sig då. Det var ju, de hade kämpat på där framme och då en bra vinnare han avslutade med Mattias. Verkligen, och Hans Krebas är ju mannen bakom Ines Alki bland annat. Och här har han ett sto Mattias som kan duga på V75 framöver. För hon är ju som du sa inte i den här klassen för att jaga pengar, utan hon är ju bättre än så. Absolut, de vinner på 16-4, så att det här var ju ett, som du var inne på, ett rätt så bra uppsamlingslopp. Det var ju verkligen känslan. Jag kan tänka mig att det här var en extra skön seger för Hans Krebas. Han är relativt ny här på Axevalla. Han flyttade ju från Kalmartravet till Axevalla och fick det som hemmabana. Han har fått in lite hästar nu åt stall Palema, alltså Karl-Erik Bender. Nu fick han presentera den här Sinettan Palema i ett bra skick direkt. Hon fick ett tufft lopp men kunde vinna säkert på ett bra sätt. Så att för honom var det nog en jätteskön seger. Klart. Ett. Två. Kör. De är iväg i kvällens tionde och sista lopp. Mot ledningen 3 Diamanti. Följd av 1 Global Unknown som galopperar galopp för 1. Fram som 2, 4 Livy Obsession. Längre utifrån från tillägg har vi 12 Sugarman som är framme som trea. Landar först i andra spår där. Andra utvändigt 9 Sinettan Palema. Diskvalificerad ekipage nummer 1 Global Unknown Peter Untersteiner diskad 1. Ledarskift ur svängen, nu leder nummer 12 Sugarman. Följd av 3 Diamanti som trea på innerspår 4 Livy Obsession. Passering 500 meter för ledande nummer 12 Sugarmans del på en kilometer tid runt en 14. Framåt först i andra spår en bit ner av 9 Sinettan Palema. Med där bakom i andra utvändigt nummer 6 Mombaleno. Ut som trea i andra spår nummer 2 Sandra Tilly. Avancemang i tredje spår kommer nu från 8 Made for Heaven som galopperar galopp för 8. Ledande nummer 12, Sugarman, Magnus Jakobsson. Närmar sig 1000 meters passeringen har ni Sinettan Palema snett utvändigt i rygg på ledaren 3, Diamanti. Varvet gick på en kilometer tid runt en 16 lite drygt. Andra utvändigt har 6, Mombaleno. Tredje utvändigt 2, Sandra Tilly. Fjärde utvändigt 14,
Macmira LA, näst sist i andra spår, nummer 15, Monami Lane, allra sist i andra spår. Där återkommer 8, Made for Heaven. Tittar vi på innerspår så har vi fjärde invändigt 4, Livy Obsession, femte invändigt 11, Chic LA, sjätte invändigt 13, Kriki och avslutar invändigt 7, Fly Even Higher. Diskverifierade ekipage nummer 8, Made for Heaven, Mattias Alm, diskad 8. 1500 meter gick på en kilometer tid runt en 16 lite drygt på nummer 12 Sugarman som har dragit ett jämnt tempo där framme. Går nu in i slutsvängen följd av 9 Sinettan Palema. Som tredje nummer 6 Mombaleno. Då provar 2 Sandra till via tredje spår, tar sig snabbt fram som trea. Men har en bit fram till ledande 12 Sugarman som strax ska inför upplopp. Där bakom 9 Sinettan Palema. Längre ut 2 Sandra till, ännu längre ut nummer 4 Livy Obsession. Nummer 12 Sugarman i ledningen, 9 Sinettan Palema i närkamp i andra spår. 12 Sugarman, 9 Sinettan Palema med grepp i andra spår med 100 meter kvar. Här kommer längre ut nummer 15 Monami Lane med 9 Sinettan Palema.